Veckans Sparpodd, den gästas av Pernilla Nyrensten, hon är vd och grundare för Revolution Race, som nu är på väg in till börsen. Det blev ett spännande och inspirerande samtal om entreprenörskap, hur man bygger rätt bolag med rätt kultur och värderingar och inte minst de framtida tillväxtambitionerna. Nu tycker jag vi tar och kör igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. i veckans nytt avsnitt. Denna gången sitter jag här med en boråsare till ära. Pernilla Nyrensten, välkommen hit till Sparpodden. Tack. Jättekul att vara här. Du, jättekul att ha det här. Inte bara för att du är boråsare, för att jag också är boråsare, men Revolution Race ska vi prata. ni är på väg till börsen. Spännande. Ja, så spännande. Verkligen jätteroligt. Och Jag tänker ju så här, jag introducerar dig som boråsare, men det är bara för att det betyder lite extra för mig. Men det är ju lite kul i sammanhanget. att Absolut. Revolution Race. Ni är e-handlare och textilier, och det är ju liksom Borås. För mig i alla fall väldigt mycket vad Boråsföretagen är väldigt kända för. Absolut, Det är ju en textilstad och det finns väldigt ja. mycket kompetens i området. Och Många att inspireras av. som du är inne på, inne liksom Nelly kommer därifrån, Gina Tricot... Alltså, du har ju hur många som helst. Bubble Room och så vidare. Och så är L.O.S. in the days. Där, och de är fortfarande kvar, såklart. men alltså, som liksom börjar sätta Borås på kartan. Men, men Var det en självklarhet då för dig att det skulle bli textilier och e-handel? Ja, det tycker jag. Ja, Det var så? Ja, absolut. Det var självklart. Men jag, jag tänker så här, För lyssnarna, mm. kan inte du berätta med dina ord vad är Revolution Race? Revolution Race säljer multifunktionella kläder som du kan ha både i stan men också i skogen. Så att Vi gillar att vara liksom med i alla svenska svenskars Alltså Vi vill bli lika folkliga som Ikea. Så vi säljer funktionella kläder direkt till slutkund online. Men det är primärt människor med en aktiv livsstil? Absolut. är det ju. Alltså, du behöver funktionella kläder. nu ute. Det blir ju en del regn och rusk, särskilt i Vårås, som du säkert vet. Alltså En av Sveriges mest regnaste städer. Så att det är ett Perfekt utgångsläge för ett varumärke. Som vårat. Men det som är kul med Revolution Race... det var ju Namnet också kom ju till för att vi ville revolutionera en överprissatt som Vi tyckte Och så tyckte vi att den inte hade så mycket färg, och då ville vi ha lite mer färgglada kläder. Eh, och eh, Revolution Race Vi skulle in och revolutionera, helt enkelt. Då. Ja. Och, och racet, då? Var... Eh, nej men det stod, Vi förstod ju det, liksom, ja. att Vi skulle bygga varumärket själva, online, eh, direkt till slutkund. Eh, och Det hade ingen annan gjort tidigare så det var en ny affärsmodell. och Det är klart att det är ju ett race, förklart När man ska bygga allt från grunden, från scratch hur ska det gå till? Liksom? Aha, just det ja det, ni är ju lite kända för just att det är bra kvalitet, mm. men till väldigt schyssta priser. Exakt. Vi brukar ofta prata om det. Liksom. Ja. Grym kvalitet, grymt ja. pris och grym design. Ja. Så våra kunder liksom, det som är kul är att vi har byggt ett varumärke genom att vara prisvärda. För Våra kunder älskar verkligen både kvaliteten, men även varumärket vad vi står för. också. Ja. Så att, eh, Vi har skippat alla mellanhänder och går direkt till slutkund så att vi kan erbjuda ett väldigt hög kvalitet ja. för eh, ett bra pris. Det. Så det är många som verkligen uppskattar det. Man, får, man brukar få att man får vad man betalar för, men hos Revolution Race får man mer än vad man betalar för. Ah. Men, och, och, hur, hur har ni lyckats med det? då? Och varför lyckas inte alla andra? Och liksom skippa mellanhänderna och Nej, men jag tror, I och med att vi hittar en egen unik affärsmodell. Det ja. det var ingen annan som har gjort det förut. Och det var ju liksom, vi försökte få in riskkapital, så även om det finns mycket kompetens i Borås så var det ingen som riktigt trodde på idén. För de trodde såhär, liksom, Man måste gå via ledet för att bygga ett varumärke. Så det är Många som både var skeptiska till färgglada kläder. Eh, tyckte liksom, Det är en konservativ bransch. Eh, liksom. Det finns inte färg i skogen. Varför? För att eh, Det är ju av en anledning. Det ska vara grått, svart och grönt. Uh, och Det var väl därför jag tror att många inte hade tänkt på detta innan. då, Att man faktiskt kunde sälja direkt online till då. just att Det är så svårt att bygga ett varumärke från scratch. Och jag tänker En, en del av hela framgångssagan är... Ju alla de, ja men Ni blev ganska virala ganska snabbt. Mm. Och det, det känns som att den resan har, är det väldigt få som har lyckats med. Exakt, och Det tror jag är verkligen min bakgrund. Ja. Alltså min pappa, alltså Det är också jättekul, liksom man kan ju nästan säga knallebakgrund. Liksom min pappa har liksom haft butiker runt om i Sverige men han har även stått på marknader, på alltså marknad och Kivik och så vidare. Så att den kulturen med att kunna sälja och kommunicera med kunden den har ju med, med sin barnsfen. Ja. För Jag sålde ju första gången när jag var åtta år. Gammal. Ja. Och det kunde man ju då ta med sig online, Alltså förståelsen för kunden. Och Att vi då byggde det så framgångsrikt, ett nytt varumärke tillsammans med kunderna på sociala plattformar där de befann sig det var ju genom att vi interagerade med dem och hade en väldigt väldigt bra dialog. Ja, just det. Man, man hör ju att du har Boråsdialekten kvar, och det är väldigt kul. att höra- Kul att höra. absolut uh, och den, Det känns som att det inte kommer inte gå ur dig. Men jag tänker så där, uh, ma, ma, det här det är ett stort bolag, och ni har ju mm. lyckats jättebra. Men grunden, det, ni liksom la grunden 2014. Det är inte länge sen. Det, det är helt en... sjukt egentligen, att det inte är längre än så. <laughs> ja, kan du själv förstå det? Nej, ibland... När man skapar bolag så är det ju, handlar det om att lösa problem. varje dag. Det är, man brukar säga att det är ett bolags byggs av alla problem du löser. Och det har varit några stycken, så att Du är så fokuserad på det, så du tänker inte så mycket på det andra. Utan du ska bara lösa problem, sälja kläder. Ja. Så att liksom, vi började på pappas garage. Han hade ett dubbelgarage. Och vi startade med 300 000 kronor. Så Vi hade inte ens råd att bygga en kollektion, utan vi startade med en byxa. Då. Och det är väl också en fördel man går. Direkt online. för att det, det kanske inte är så många återförsäljare som hade tagit in en, ett nytt varumärke som kommer i en byxa. Liksom. Nej. Eh, och Sen så gick vi all in eh, och byggde ut hela kollektionen. då. Från eh, starta med byxor till att det blir liksom, jackor och Så Nu har vi liksom ett fullgott sortiment. Men det låter ju som att det var en ganska smart strategi. Ha en produkt, optimera den tills mm. den funkar, och sen liksom bygga det organiskt utåt. Absolut, alltså man kan väl säga så att vi identifierade den berömda luckan där. För att det var just där som många tyckte. Det var en kund bland annat som kom fram till mig när jag var på en mässa. Och liksom hon hade på sig på byxor, och jag blev nyfiken. Jag sålde annat varumärke då. Och man drömde ju om att starta det här fantastiska varumärket, men vi hade inte riktigt kommit till skotten. Och då frågade han om de här byxorna att det, ja, det är bra kvalitet, men de är alldeles för stora, Det är en jättetråkig färg och de är alldeles för dyra. För de är Så dyra så när jag liksom ska ut i skogen då tar jag på mig mina vanliga jeans. Tänk om jag får en blåbärsfläck på dem. Och Då kände jag bara så här... att- Nej, så ska det inte vara. Varför är det så dyrt? i skogen? Så man får rever och... Du vet. Så du Då tog vi våra 300 000 kronor och startade Revolution Race. Och då var det så här, Sociala medier... Vi förstod liksom ändå att... Man kan bygga någonting där, för de är ju där. Och Vi börjar ställa frågor, och interagera med dem och fråga vilka färger de vill ha. till nästa kollektion. Så Det blir liksom ett nytt, modernt sätt att faktiskt fånga in också vad kunden vill ha. Ja. För När man går via återförsäljareledet. Jag har pratat med många kollegor och vänner som har varumärken. Och De säger att återförsäljarna köper ju inte in alla deras produkter. som De heller producerar. Utan de satsar ju på grönt, svart och grått för att det är safe. när man har då... Ett hundratals butiker runt om. Ja. Så helt plötsligt så kunde inte vi bara komma in direkt till slutkonsument och liksom erbjuda kunden halva priset om man säger så, för samma kvalitet. Utan vi kunde också erbjuda någonting som kunden faktiskt ville ha och saknade på marknaden. Och Det tycker jag är så sjukt coolt. Och hur, hur snabbt efter byxorna liksom stoppar ni på flis och övriga delar av kollektionen? Precis, alltså vi börjar med pantsmaker, brukar vi kalla oss själva. Fjällre liksom Fjällräven blir kända för sina konken, lundar och för sina skor. Då vill vi liksom positionera oss och ta den luckan. För ofta, som man bygger varumärken för brett från start, då är det svårt att nå igenom bruset, så då behöver man fokusera på en produkt. Så eh, vi var väl byx ja, ett år i alla fall, och sen började vi producera jackor och flis och så vidare. Då. Men oftast är det fortfarande. För vi säljer till 35 länder idag. Ja. Så att Byxan är oftast liksom ingångsprodukten på nya marknader. faktiskt. Vi har blivit, liksom fått väldigt stor trovärdighet där. Och finns det... Fortsatta expansionsmöjligheter, eller har ni liksom kollektionen klar? Nu är det bara att expandera marknader. Och... Nej, nej, men alltså, vi har en strategi att det ska vara rullande sortiment, lite som Ikea. Vi brukar jämför oss mycket med dem för att sälja högkvalitativa liksom, produkter. Eh, till rimliga priser. Men de bygger också sina produkter jämsidigt med varumärket och det gör Revolution Race också. Ja. Så liksom deras billiga bokhylla är våran G GF pens liksom. Mm. Eh, och, och då blir den lika känd som varumärket i stort sett kan man säga. Så, så har vi resonerat väldigt mycket. Så 75 är liksom återkommande kollisioner. Men självklart så har vi nya produkter som släpps. Bland annat så ska vi göra skor i eh, slutet av året. så att, Vi utvecklar ju varumärket konstant, tillsammans med våra kunder, för vi frågar, ju de frågar om vad de vill ha. för produkter. Ja. Och allting går via egen hemsida, egna kanaler, inga återförsäljare? Sådär, eller? Inga återförsäljare. Vi säljer på Amazon också. Men då är det Revolution Ray som äger produkterna. fortfarande. Det är för att Vi vill åt Prime-kunden. Så att Många gånger primekunden de handlar bara på Amazon. och Då har vi en liten del av vårt sortiment där. Så att vi ska, Tanken är att de kommer över till Revolution race sajt och för hela fulla utbudet. då. Men det är bara via vår egen e-handel som vi säljer på en global marknad. då. Och det är ju en intressant avvägning. Liksom, ska man gå återförsälja eller ha egen? Mm. Nu har ni ju vuxit med hela tiden ambitionen av att så här, vi ska bygga någonting nytt och vi ska tänka lite annorlunda. Det känns som att det genomsyrar ganska mycket kulturen och företaget i, i stort. Absolut. Alltså, många brukar fråga hur är det är att bygga och det, ja. som jag tycker är så kul, det är flera undersökningar som vi har gjort, så är design det som är det primära. Eh, anledningen till att de väljer Revolution Race. Och det talar vi faktiskt om. att vi har byggt ett varumärke. Och Sen är det hur vi, liksom, vi bygger det på ett nytt sätt. Vi använder kunden i vår betalda marknadsföring, det är deras content i våra sociala kanaler. så Vi lokalanpassar det på, på liksom de olika marknaderna, så att det bara genomsyrar sajt. Ja. Eh, marknadsföringen- och då blir det ju väldigt äkta content också- för det är kunden som är med och skapar det. Och det gör ju att det liksom- pulserar ju runt oss att vi är ju snarare- i framkant här- i ett nytt sätt att tänka på hur man ska bygga bolag. Så hela den kulturen blir ju då också att De anställda... Det är ju väldigt mycket kompetens in -house, så att säga. Vi jobbar ja. inte så mycket med externa byråer. Vi har liksom en klar tanke i och med att vi ligger ganska långt fram i framkant eh, hur vi vill bygga både kultur och varumärke. Ja. Som vi har Många i min personal de säger så här att eh, de bygger varumärket tillsammans med mig och Niklas. Det känns som det är deras varumärke också. Så Det är väldigt kul för kulturen. Såklart. Det, det är exakt den jag vill såklart. är vi också få ytterligare inblick i bolaget och den kulturen mm. som ni skapar. Ja. Eh, för det är Du tillsammans med din man som mm. drog igång allting. Ja. Hur många är ni som jobbar på Revolution Race? Nu? Eh, vi börjar närma oss 90. 90 nu. så det är Helt galet. Och hu huvudkontoret är fortfarande i Borås. Ja, det stämmer. Vad är det för typ av kultur ni vill främja i bolaget? Nej, men det är Att vi kan själva. Vi är som en tonåring och i hela den här, liksom, Det är också från knallebygden. Att man, liksom, ingenting får kosta någonting. Det ska vara kostnadseffektivt. Eh, istället för att prata om att pruta, så pratar vi om att förhandla. För Det är fint att förhandla. Ja. Så Det är någonting som man gör genom liksom, hela bolaget. Liksom. Alltså, det genomsyrar allt vi gör. Och att vi verkligen tror att vi är innovativa och har bra tankar. Eh, att det inte bara är expert, som kan allt utan att vi kan väldigt mycket själva. Då. Ja, ja. Så det är en väldigt stor del av kulturen. Jo, men, och det vet jag att du har pratat om i andra kontext också att det här med att man måste tänka annorlunda om man gör exakt så som alla andra har gjort, mm. då, då blir ju eh, resultatet därefter, utan du måste hela tiden våga testa någonting nytt. Du kanske inte är en expert på det i början, men bara faktumet att du gör någonting nytt kan ju ibland le leda till. Jag, jag ska faktiskt ta ett bra exempel på det. Ja. Och det Jag brukar ofta säga så här, best practice leads to nothing. Ja. Det kommer från Peter Thiel. Min egen har varit så här, best här, är för nybörjare. Och Det jag menar med det, det är att det är ett väldigt, väldigt bra utgångsläge att göra som alla andra. Men Sen måste du hitta luckorna i marknaden. Ja. och Då behöver du göra på ett nytt sätt. Så därför tänkte jag jag skulle dra ett exempel. Eh, när vi kom in på Facebook och hade varit där ett tag så fick man en sån här eh, ads-manager, hon hette Rebecka som skulle hjälpa oss att liksom, lyckas på deras plattform. helt enkelt eh, och så ringde Hon upp oss och sa att vi skulle börja köra rörligt material. och Det tyckte vi var skitcoolt. såklart eh, var, och jag, pratar vi tid nu. Eh, 2015 var detta. Ja, ja. eh, det Nåt år in i resan. Då ja. eh, och då pratade jag med Niklas. Vi hade satsat alla pengar på marknadsföring och vi hade ju liksom inga pengar att göra något överproducerat. så så att säga så Då satt vi på våran kammare och tänkte okej, okay, nu måste vi vara lite innovativa. vad är det kunden vill ha? De vill ju förstå produkterna. Vi säljer väldigt funktionella kläder, som öppna dragkedjor. Och så, där. så då filmade vi Nicke i liksom en sjö i Borås med skakig mobilkamera. Och det kostar ju noll kronor så i Boråsanda då. Och jag Boråsanda. Han, och han ställde sig öppna dragkedjor. Eh, problemet var ju bara att bäcka. tre timmar senare så ringer hon upp- och så säger hon så här till mig, Pernilla, vad är det här? Det är skitdåligt, <laughs> säger hon. Jag bara, vadå? Nej, men liksom, det, han står ju bara för ner öppna draskedjor. Jag hade tänkt mig att ni skulle vara lite mer som Red Bull- det ska vara lite mer action, Nej, du vet, kom igen, ni är ett coolt svarmärke. Och vi bara, vi, hade, vi, hade, vi blev ju deppiga då såklart- ja. men vi trodde verkligen på det här med liksom att kundnytta- att De flesta kunde visste inte alla de här funktionerna. Så Vi hade ju hört att det är informativ reklam eller eh, liksom rolig reklam är det som gäller. Och sen det roliga det Två dagar senare ringde hon upp och sen Ni har fått en tokträff i det som kallas real life hacks. Ah. Så att Det är så man ska marknadsföra sig på vår plattform. Så Vet du vad som hände sen? Jag vet inte om du känner till det, men det, det Ett annat bolag som heter Care är en Henning Kjellqvist, Han tar sig hela vägen till San Francisco. Och så skickar han ett sms till mig och Niklas. Och Vet du vad som är där då? En skärm på Revolution Race i oh, San Francisco något, ja. där de står och pratar om det här coola varumärket från eh, Sverige som har lyckats så bra på deras plattform. så Det är real life hacks. Som gäller numera. Vad innebär det? Ingen trodde på idén, men numera är det best practice. Så Det betyder egentligen att vi var i framkant och vad som best practice kommer bli framåt. Det är ju värt att tänka på. om man vill det, skapa sin det, lucka. det är jättevärt att tänka på. och Det du också då implicit säger är ju att- Ska man replikera det idag- så kommer det inte funka- för att det är Nu mera Nu har man ju redan testat det. där. Nu måste våga utmana, du måste våga testa någonting nytt. nu. Man får liksom tvika- och hitta sina konkurrensfördelar. så att Man är där och då. Det var den tiden. Ja. Det funkar fortfarande. Men om du hittar din egen känsla och hela tiden driver framåt det är ju då bolaget utvecklas och får bättre resultat. Helt den, den här liksom virala spridningen på det klippet, var, var det en av de här språngbräderna- nu tog det fart. Ja, det var, och det var ju där, hittade, det var också en lucka. Ja. då. För Det var ingen annan som var där och förstod den liksom, succén. Utan det jag tror också, det är att många trodde verkligen liksom, att det kan sänka ett varumärke i och med att det var liksom, lite eh, skakigt. Man vill gärna göra det lite mer snyggt för att man ska förknippa varumärket med det. Så då hade vi ju liksom, vi kunde ju bara springa på. Ja innan de andra kom där. Liksom. Okay. Så det blev verkligen som en språngbräda rakt ut. I, liksom. Så Vi intog i Tyskland 2017 lite med samma strategi. Då. Ja. Var det första utlandsexpansionen? Ja. det var det. det var var Och då var det Många som tyckte att vi skulle liksom, växa oss starka i Norden först. Eh, Medan vi ville ju den här happy outdoor liksom, positionen ja. så, att säga, eh, så att ingen annan skulle ta den. Liksom bygga ett liksom färgglatt varumärke tillsammans med kunden på sociala plattformar. Ja. Det var därför det var så bråttom. för oss att komma in. Så redan dag två så gick vi in i Tyskland, fast vi bara hade engelska. Vi hade inte hunnit översätta vår sajt ens. Det tar ju typ åtta veckor. Så att, och Den tiden tyckte tid. inte vi att vi hade. Det var alldeles för lång tid. Ja. Och för den tiden hette vi också Fritidsfabriken. Jag vet inte om det det. är så många som kommer ihåg det. Ah, minns, minns du det? Du? Jo, alltså Jag flyttade ju från Borås innan ja. 2014, och det där. men jag för mig att det var just Fritidsfabriken. Det var, det var namnet på bolaget först. Nej, nej. nej? varumärket har hetat Revolution Race. Okay. Ja. Men vi hade en sajt som hette Fritidsfabriken, ifall det inte skulle räcka med Revolution Race. Ah, okay. Är du med? Det var Så ah, vi tänkte okay, ja. Så att Om vi behöver skapa något annat varumärke också, ja. eller köpa in något mer så vill vi inte riktigt stänga den dörren. Men så blir det ju det Revolution Race flög ju. Vi... Fritidsfabriken funkar ju inte så bra i Tyskland heller. I, nej, vad, vad heter det på <laughs> svenska? Eller på tyska? man kan inte översätta alltså, det, bara, Jag kan nej. inte det. Jag vet inte. Veiteigs Ja, Nånting någonting i den är. stilen. Ja, I exakt. Men det var smart ändå att ha liksom en alternativ väg. i, i fall Ja, Exakt. Då får man bara stänga det. Här och det inte funkar. Ja. Men, eh, det jag ville komma in på var ja, men 2017 och Tyskland. Mm. Vart är det nu? när 35 marknader, säger du. Är det liksom Europa, Nordamerika, västerländska marknader? Mm. Eller det finns det lite mäst... mer lifestyle? Det är mestadels i Europa, än så länge, än men vi har ju planer på USA. Vi ja. ska in i USA nu <laughs> under året. Ja. Så att, eh, Nästa kvartal har vi pratat om att vi ska lansera. Men någonting som någonting Vi brukar göra, vi lanserar ju två till fyra länder per år. Det har varit en strategi. Sin start, så att Vi är väldigt fokuserade på de vi är i, men vi lägger på nya hela tiden. Ja. Så nu är det dags för USA. Nu är det dags för USA. Spännande. Men, och vad är tankarna där? För det är lite kontextet börsnotering jag vill komma till. För det är ju, mm. yes. Ni är ju, liksom, har nu nått den här... Storleken, vill fortsätta tillväxtresan med hjälp av en börsnotering. Ja. Vad är liksom för dig... Hur ser du kommande fem år? Vi har ju de finansiella målen, så jag, liksom, där har vi valt att fokusera väldigt hårt. Och där att Vi ska nå minst 2 miljarder. Ja. idag så säljer vi för? Ja, precis. Ja. Eh, 732 hade vi ju liksom de senaste rapporterade siffrorna. Ja. Mars eh, detta året. Då. Ja. Så att Vi har satt det som ett finansiellt mål, och vi ska ligga över 25 i ebit. Det är liksom vårt mål. Och för att nå dit så kommer det vara väldigt mycket befintliga marknader. Vi växer på väldigt bra på många marknader. det är Därför vi också känner oss så redo för börsen. Nu. Men sen så lägger vi på två till fyra varje år. Då, som sagt, så att När vi går in i USA, så är det inte så många kanske andra som bränner massa marknadsföringspengar utan vi liksom smyger oss in, känner oss för. Vilken produkt, vilken målgrupp. Och sen när vi liksom får all den här datan... För Det är också väldigt bra med vår affärsmodell, att vi är så datadrivna att vi liksom vet vad som funkar, vi har bra koll på våra kunder. och så där. Då kan man ju blåsa på lite mer. Så att Det kommer ju liksom växa över tid, Så det kommer inte bara blåsa igång dag ett. Liksom. Det är oftast inte så vi brukar gå till väga. Nej, jag förstår det med. Men hur... För Det här med utlandsexpansion är ju alltid lite spännande. Det är olika kulturer som möter mm. eh, den kulturen ni har byggt upp och det, det varumärket ni står för. Funkar det eh, i alla länder, eller behöver ni anpassa er? Eller Hur mycket av liksom, grundkärnan kan vara kvar? överallt? Alltså, all grundkärna är kvar. Det är ju ja. den här enorma kärleken till kunden. som ja. kommer sin barnsben, så Jag sålde liksom, mitt första plagg när jag var åtta år. Jag har alltid älskat liksom, att de ska vara nöjda. Vi har ju 240 000 recensioner på sajt. Det är ju oh, helt ja. galet mycket. Ja. och Det är för kunderna liksom. Vi fokuserar på dem. I början, början Jag ska berätta det här lite snabbt, så ska ja. jag gå vidare och förklara hur vi gör. när vi går in på nya marknader. Då, då liksom frågar vi så här. Hjälp oss att bli bättre. Ja. Men sen så, Då kommer det ju lagom med recensioner. Men sen när vi vänder på det... Hjälp en annan kund att hitta rätt storlek och berätta din vikt och längd. så kan du hjälpa dem då börjar det rassla in. Så vi vände liksom fokuset till kunden. Mm. Så till att det blir en kund nytta. Ja. Så idag, om du har till, till exempel storlek medium och söker på det då hittar du liksom alla kommentarer på den produkten i din storlek så att du lättare ska kunna veta vilken storlek du ska köpa. Ah. Vilket såklart är väldigt bra. Ja. Men i alla fall, så Det har vi med oss i grunden. Men just den här kärleken till kunden och att äktheten och är varumärket det är vi ganska unika med i hela Europa, att jobba på det sättet. och Det ser ju kunden så det hjälper oss nu. Vi går in på nya marknader, såklart. Men då använder vi väldigt ofta lokala influencers som, som hjälper oss, fast vi använder dem även i liksom betald marknadsföring. så att säga vilket gör att contentet blir ju väldigt liksom, anpassat fast det är ändå är revolution race. Så att säga. Så det finns en hög igenkänningsfaktor. där. Och det kanske från slutkunden också känns som mer autentiskt om det är lokala profiler, lokala människor som också använder och delar och Absolut. känner med produkten. Ja, och sen är det väldigt så här, vi har valt att även de ska kunna vara hyfsat transparenta, liksom när de pratar om oss vara märket vi, vi, skriver liksom inga brief dem, utan de får ju fritt säga vad de tycker och det är någonting som kunden verkligen uppskattar med för då det blir ju liksom inte fabricerat så att säga utan det är äkta känslor. Vad tycker du om den här byxan? Och då får de säga det rakt ut. Ja. Och Det är våra kunder. Så det är en av delen. Men sen älskar kan det vara olika produkter som funkar på olika marknader. Nyligen gick jag in i UK. Det var väldigt populärt med liksom, eh, vattentäta produkter och väldigt mycket såna eh, typer av eh, kläder som funkade där. Liksom. Ah, okay. Så det kan vara lite olika produkter. som funkar på Olika det är klart, marknader. Olika länder har olika mycket berg eller inte berg och liksom, utomhusmiljö. För att... Så I Norge gillar de mycket färg, och i Tyskland ja. är det lite mer konservativa färger fortfarande. Ah, okay. och så, där. så Det kan skilja lite så också. Ja, ja. Ja, men jag förstår. Men, eh, när vi spelar in det här då är det ju fredag. Mm. Eh, yes. och, eh, ännu har ju inget prospekt publicerats. Eh, även om jag är jättenyfiken, så, mm. när ni lyssnar på det här så kommer det ju finnas ute på onsdagen. Mm. Men kan du inte bara berätta, vad är tanken med börsnotering och mm. ambitionerna framåt? Ja, nej, för det första är det ju jätteroligt ja. att vi ska på huvudlistan. Att jag är första ja. kvinnan på 160 år, det är ju helt galet egentligen. Så ja. det är ju väldigt kul. Som har men... tagit ett bolag, grundat ett tag till börsen exakt. och blir kvar. på, hu på huvudlistan ja, ja. exakt. Uh, och, och det är ju sedan det startar då. Men det är ju sekundärt, men det är ändå ja. väldigt kul liksom. Ja. Och ja, men det är det, jättestort. Det är en förebild absolut. för många och banar vägen för fler. Ja, nu bryter ja. jag glastaket, så ja. kan det vara mer kvinnor som liksom ja. förstår. kan kan hon så kan jag, liksom. ja, Så jag. Exactly. Det, det kommer bli ändring. tror jag. Det är ungefär som liksom Kamala Harris säger. Att, I may be the first but not the last. Liksom. Ja. Så att det, det ska vi se till att det blir. Såklart. Men anledningen till att till Vi går till börsen det är för att vi liksom har byggt ett kvalitativt bolag. Vi känner att det är liksom nästa steg. Vi har bytt plattform, ERP System. Vi har liksom en bra lagersituation. och, och Vi är redo liksom för börsen. Och sen en sak till som jag pratar ofta om det är att vi bygger varumärke tillsammans med våra kunder. med våra anställda och Nu vill vi ju att de ska få en möjlighet att bli aktieägare också. såklart. Ja. Så ja, men det, det är, bra är tillväxt, väldigt kul. tillväxtmöjlighet. Man får mer synlighet som bolag. Ja, eh, och Absolut. Det. Och Det blir liksom ännu mer liksom global ja. känsla på hela bolaget när man är liksom i en publik miljö. Så det är klart att det är väldigt bra för varumärket. Ja. Det är en kvalitetsstämpel. Så är det. Sen det är fantastiskt kul att ni väljer Stockholmsbörsen, men har ni funderat på sådär New York eller någonting annat. Nej, alltså, vi, ja, det, vi, det, det är allmäns liksom allemansrätten, Det är något extra med Sverige, ja, ja. där känner jag. Liksom, det är klart att det ska ah, vara Stockholm. Alltså, ja. liksom, det är allemans rätt att ha Revolution Race, Det ja. kommer från våran liksom. Och det är därför vi tycker liksom, att alla, Nature is a playground, och alla ska liksom, kunna vara där. Och det är klart att det ska vara Stockholm. Absolut. Mycket bra. Och det här kanske banar vägen för fler boråsföretag också att komma in på börsen. Det hoppas jag verkligen. Det, det ser alltså, vi fram emot. Ja, det är klart. Vi det är. finns ju många fantastiska bra e-handlare också, utöver Revolution Race. Liksom. Ja, det, det finns några mm. stycken, absolut. Och jag har hört att det bubblar lite om en del av dem, så att, ja, det kan säkert det. komma fler. Det kan du mycket väl. Eh, Pernilla, jag vet mm. att du har bråda dagar. så jag ska inte ta upp allt för mycket av din tid. Fantastiskt kul att ha med dig här i Sparpodden. Mm, tack snälla. Och Lycka till här nu med börsnoteringen och tillväxtresan framåt. Tack så mycket.